Nej, det är absolut inte jag. Det är inte jag. Jag är långt ifrån snål. Jag borde bli mer snål än vad jag är. Kan inte ni börja och berätta lite vad ni har för relation till varandra? Hur bra ni känner varandra och sådär? Ja, alltså allt är väl en definitionsfråga. Men vi har ju känt varandra sedan typ 9-10 kanske? Ja, precis. När jag började åka skidor, det var väl då. Du har ju åkt skidor längre än vad jag har gjort. Ja, men jag tror inte det är så mycket längre. Nej, okej, kanske inte. Men då har det ju mycket tävlingar alltså, som ungdomar ihop och liksom tävlar för samma klubb, tränar ihop. Jajamän. Sen har vi ju gått skidgymnasiet upp också. Japp, samma klass. Ja. Samma klass, precis. Naturvetenskapsprogrammet. Så jag vet allt om Ebbas betyg och allting liksom. Så är det någon som undrar någonting så. Ja, då kan ni gärna liksom vidareutveckla det. Ja, jag minns det som en väldigt duktig skola. Jag kommer inte ihåg att jag fick ju faktiskt bästa betyg när jag gick ut. Nej, det har jag förträngt. Har du det? Ja, det har jag. Kändes som fan att inte jag fick den. Alltså, det var, ja, jag tror i och för sig inte att det var en riktig sån grej som jag försökte. Alltså, eller jag var liksom inte jättetaggad. Jag gick inte in för det. Tror jag gick in för det? Nej, det tror jag inte. Det var ganska många andra tror jag som gick in för det. Men då vann du ändå. Så då, ja. Men då, du hade 2.0? Eller liksom... Nej, det hade jag ju inte. Men det var ju så på programmet. Ah. Var det bara skidelever eller var det alla elever? Jag tror det var det som de som gick ut den okay. Årgången. Vi valde att gå ut, men... Ja, men vi gick ut med 98, så hade ju inte bäst... Men du, då var ju inte jag kvar på skolan. Nej, just det, det var ju inte... Då var inte jag med i tävlingen heller. Nej, gud, du är förlåten. Nej, för om man tänker på vår ordinarie klass, då hade vi några som var... Ganska smarta. Ännu mer bright. Vem är bäst på att laga mat? Ebba är väldigt självsäker. Jajamän. Men jag ska säga, jag har steppat upp något fruktansvärt, det har jag gjort. Men Ebba är inte, jag ska bjuda dig på middag någon dag så ska du få se. Ja, men gör gärna det. Ja. Vad skulle du bjuda på då? Då skulle jag bjuda på, svår fråga. Alltså helst skulle jag vilja bjuda in dig på sommaren så man kan grilla något gott. Kanske en potatissallad eller något sånt. Det är jag. Alltså det. Du skärmar mig inte med en potatissallad, det ska jag vara okay, säga. Det känns lite spartanskt. Ja okej, okay, men en potatisbakelse då? Tänk dig så här riktigt fin med liksom en sån här gräddig grej i. Jag ska fila på det sen. Men okay. Faktiskt så... Jag förlorade ett bett mot våran tränare Johannes. Uh-huh. Så jag bjöd honom på en femrätters middag. Åh jäklar, kan du inte... Den var riktigt bra, jag ska skicka menyn till dig. Nej, men kan du köra copy-paste på den och så bjuder du mig? Men då står det i köket hela dagen. Ja, men det vill jag gärna att du ska göra för mig också. Jag vill lösa det. Oj, vem är sämst förlorad? Jag tänkte faktiskt peka på dig, men sen kom jag på att jag vet typ inte hur du är att förlora. Alltså jag minns ju, alltså jag har ju sett dig några gånger då du har förlorat eller då du inte har varit så bra på saker som du liksom verkligen har velat vara bra på. Till exempel när du har varit och bowlat, det är ju liksom inte min favorit. Och du blir ganska sur. Okej, häller du den här över mig och liksom... Det hade jag också velat göra. Nu måste jag berätta vad som hände. Alltså jag minns att det är bara ganska mycket rända, så vill jag minns. Det är ganska många år sedan. Ja men alltså bowling, det är inte min paradig. Du har varit riktigt besviken. Sen har du bråk i skytten om också, det var inte heller. Nej, det är sant, alltså det var såhär, aldrig mer en skytte tävling. Ja, så det är liksom, ja, Ebba tycker att de förlorar, men det är därför hon vinner ganska ofta också, så det är väl bra. Ja, det tror jag att du är bra på det du håller på med, låter det sånt. Kanske därför jag har valt skidåkning också, det enda jag kan. Nej. Vem var och är största ögontjänaren? Nej, jag okej, du var ju den som snackade. Mina betyg är ju 50% fel. Okej, du är den som snackar för dig. Ja. Jag liksom... Du har bättre betyg än mig, men jag tror att... Jag visar istället. Han snackar till sig. Ja. Jag visar. Precis. Ja. Ja, jag har några sådana här historier som jag inte vet om de preskriberar. Men alltså, jag tycker ändå att jag hade väldigt bra relation med lärarna. Ja, men det är absolut. Vi, jag tror vi är ganska duktiga båda två. Mm. Men ja. Mm. Frida, vem är sämst förlorare med Ebba, tror du? Mm. Ja, du tittar på Ebba. Ja. Alltså. Ja. Avslöjad. Okej, nu har vi fått in den tredje länken här. Frida är klar med sin fotografering. Om vi fortsätter lite. Vem vinner flest världskupper under säsongen?
Jävlar. Någon som vill kommentera? Men det är det vi tränar för. Det känns dumt att ta någon annan än sig själv faktiskt. Man måste tro på sig själv. Frida, känner du? Men vem annars ska göra det? Vem är mest trolig att, oavsett om det är liksom tävling eller träning, men vem är mest trolig att fuska? Oj. Ja, det är absolut, ja. Det är absolut ja. Inte jag i alla fall. Varför pekar ni på mig? Nu vill jag ha konfronterat. Alltså, Ebba har ju koll på jäkla bra. Jag tror inte hon fuskar. Jag vet att jag inte fuskar. Då är det bara du kvar faktiskt. Samma motivering. Ja. Vem pekade du på egentligen? Ja, jag har inte pekat på någon. Nej, men det kanske säger allting. Är inte det lite fusk att inte peka på någon? Det är liksom... Nej, jag fuskar inte. Om det finns regler. Förstår du? Det finns ju en gråzon ofta. Ja, exakt. Där har vi ju liksom. Nej, jag tror Sebbe. Oj. Mm. Ja, det tar lite personligt faktiskt. Ja, jag känner det här som en komplimang. Alltså, båda de tror ju väldigt gott om mig tydligen. Mm. Ja, det är bara bäst på att fuska och komma undan med det helt enkelt. Ja, bästa ögonkänna. Ja. Vem spenderar mest tid med sin mobiltelefon? Jag tror det är Frida också faktiskt. Nej, men det är faktiskt inte jag. Det tror jag inte. Alltså jag tror, jag kan nästan se mig själv. Jag tänker nästan att det är... Ja, jag tror ändå att jag spenderar ganska mycket tid på telefonen. Hur mycket tid ändå är? Jag kanske borde rikta om mot mig själv, jag vet inte. Ja, men några timmar. Jag ser, du tänkte först att det var jag, men du tänkte såhär att hon fuskar inte då. Jag tänker Frida, hon sitter med telefonen kanske hela tiden. Jag har ju ingen koll på någon av er, men om jag tänker till mig själv så alltså, ibland så skäms man ju hur mycket tid man faktiskt spenderar på. Det här kan man faktiskt kolla upp. Ja, men det gör vi inte. Nej. Det brukar aldrig stämma. Jag stannar att jag får på mig. Vem tar flest selfies? Men, vad är det här för då? vi kom överens här innan. Jag tror att det är har... Va? Du tror inte att det är jag i alla fall. Jag tror du typ snappar mest. Du hör ju till 99 ja, generationen och exakt. Det ska tillägga att Frida är yngre än oss. Det är liksom... Frida, kör inte du den här att du får en snap av en kompis på en bara typ en selfie och så skickar du tillbaka en selfie utan att skriva någonting. Nej, det gör jag inte. Och så har du typ så här flera dagar med massa hålla igång det, så då sitter du liksom där. Nej. Fast det har jag ju själv sett att du har gjort, så att förut. Okej, förut. Jag har växt upp. Jag är en Jag har faktiskt fyllt 20. Ja, okej. Ja. 21 har jag till och med fyllt. Okej, nu ska inte jag lägga mig i diskussionen egentligen här. Men Ebba, det var inte meningen att tjuvkolla på din mobil och så här. Men när jag kom in där så såg jag att du faktiskt tog en selfie medan du väntade. På Snap eller? Det hann jag inte... Jo, det var det faktiskt. Jag passade på i pausen. Ja, jag har inte tagit någon selfie på ganska många timmar nu i alla fall. Så det är inte jag. Men jag tror ändå på Frida. Ja. Sebbe tror ändå på Frida, så att... Men det kan vi kolla vad ni har för score på Snapchat till exempel. Ja, det kan vi göra. Ja. Gör det. Oj! Nu får jag veta att jag inte så mycket. Ja, okej, få höra Snapscoren. Ja, du har ju den miljon, tror jag. Ja, har du en miljon eller? 75 000. Ja, okej, okay, jag tror jag är lite drygt 100. Kolla vad vi gör. Exakt. Det kan du ju se där. Ja. Så att Men vi se vad det är då. Men jag har varit en riktig snappare, om jag säger så då. Du har växt upp. Men jag håller inte på med det längre. Hur ser man det då? Klicka in där kan du se. 136 000. 136 000. Så jag ligger ju lägen med Sebastian. Men, ja. Ja, men nu får du ta upp Frida också. Du kan inte liksom bara slänga den bomben. Det är liksom... Nej, men alltså, jag kossar ju er på det. Ja, det tror jag att jag gör. Vad har du då? Jag vet inte. Okej, okay, gissa. Ja, jag gissar 720 000 tror jag. Nej, nu trodde du lite väl mycket. Jag har 400 000. Nej, men 521 000. Ja, plus, fem plus. Gånger så mycket ish mot som vad jag har. Ja. Så att, jag vet inte, ska vi peka igen eller är det bara... Jag tror de är ganska tydliga. Ja. Okej, okay, men vem är mest fåfäng? Vad betyder det? Att man bryr sig mest om sitt utseende. Det måste ju vara det att ta mest selfies. Det är ganska naturligt, tänker jag. Men det är inte säkert, tänker jag. Men de är enade de här. Ja. Men Frida, vad säger du om det då? Ja, kanske. Det är väl jag då.
när man är iväg med landslaget eller på träningsläger eller sådär, vem är mest såhär gnällig? Det är i alla fall inte jag. Nej, det måste vara Ebba då, helt enkelt. Jag tror att det är någon av er, alltså. Nej, jag är inte gnällig. Nej. Jag tänker att du har ganska starka åsikter. Ja, men jag är ju den som ser till så att saker och ting händer lite grann. Men jag gnäller ju inte. Ja, men då är det lite problemsökare. Nej, problemlösare. Ja, det är man kan säga på något sätt. Nej. Jag tar Sebastian. Nej, det känns väldigt orättvist. Men vad, jag fick stöd av Frida, så. Kan man få något liksom, typ av exempel? Alltså på Sebastians starka åsikter. Nej, men han är... Eller gnäll. Han, jag har gnäll. Jag lovar, du kommer inte fram till något gnäll. Jag tänker, vi har ju gått i samma klass. Du är kritisk. Ja. Fast det kan man ju ja. Se. Ja, okej. Okay. Om man jämför sig kritisk med gnäll. Ja, men som sagt, allt är en definitionsfråga. Ja, okej. Okay. Ja, men jag tar den då. Okej. Okay. Jag tar den. Okej, okay, vem är mest snål? Nej, det är absolut inte jag. Det är inte jag. Jag är långt ifrån snål. Jag borde bli mer snål än vad jag är. Jag vet inte den där. Den var snål. Jag skulle säga dig alla dagar i veckan. Jag är snål. Det är ett exempel på när jag har varit snål. Jag är liksom definitionen av givmild. Alltså om du googlar givmild, då dyker det en bild på mig. Men vi säger så här, om ni skulle, vi säger att ni skulle käka lunch här. Mm. Och så här, vem tror ni liksom skulle dra sig mest för att säga så här, men jag tar den här lunchen. Ja, men det tror jag Sebastian. Okej, men då måste jag ändå förklara det bara, för det är nästan ett påhopp. Ja, du vill, nej, alltså jag bara, det är inte... Alltså jag kan tänka mig att du skulle vara den här som liksom sitter där och jämför liksom, vilken vitamin- och L-flaska är dyrast här, så tar du den billiga, eller? Då kände inte du mig. Vi satt nyss och sa att vi kände varandra så himla bra, men uppenbarligen inte. Nej, alltså jag är så långt ifrån snål. Alltså faktiskt. Fråga kanske... alla mina kompisar. Ja, vi kanske ger mig allihop bara. Ja. Sådär. Här. Pengar är inget problem liksom. Alltså, jag känner, om du har bildat mig på som snål, då måste jag börja uppdatera mitt Instagram-flöde när man bara... Nej, men okej. Okay. Alltså nu var ju, det här var ju grejen att vi skulle välja. Eller skulle vi kunna... För att det känns som att du liksom är... Det här är något du har tänkt på. Ja. Nej. Exakt, så då vill jag ha ett konkret exempel. Men gud, förlåt. Alltså nu är så här, jag backar. Jag kryper under bordet. Ja, det här finns på film. Åh, herregud. Skäms. Kunde. Det kommer bli sån här rubrik på Aftonbladet. Ebbas attack. Sebbe i snår. Ja, exakt. Då kommer jag ringa mig och då kommer jag vara kritisk. Det kan jag säga. Jenny kanske är så här, vi sitter här och har en diskussion medan hon där bakom så smiger och bara... Ja, och så bara, mina pengar, de håller jag hårt. Ja, nej. Okej, okay, nej, men vi ska visst enas då. Nu ska jag försöka vara lite diplomatisk här och så här, överskugga liksom det påhoppet eller vad ni kallar det för. Att ingen av oss. Ingen i smål. Nej, okej. Vem är mest ansvarstagande? Det är Ebba. Eller? Nej, det är jag. Är det du? Alltså jag är extremt... Jag skulle nästan säga Sebastian också. Är du det? Ja, det. Jag har koll på läget, Frida. För jag tycker att Ebba, hon har koll på allt så här till detalj. Då. Det är liksom inte... Om vi går ifrån ett kvällsmöte så har vi... Gå och fråga Ebba. Ja, så här, sista frågan, då sätter vi liksom pricken där. Då har vi... Jag kan säga, jag tror inte att jag går och frågar Frida om jag vill veta någonting. Nej, mamma, nej. jag ligger nog lägst på den. Men jag är bara, vi kanske är lite lika där. Alltså om man tänker när vi gick i skolan, vi var ju ändå... Vi hade ju Carl. Ja. Vem har bäst respektive sämst morgonhumör? Ja, vad? Hon har bäst morgonhumör. Nej, hon har sämst. Jag har sämst. Alltså, jag är väldigt morgontrött. Jag har bäst. Men jag är absolut inte på dåligt humör. Men jag kan ju ändå vara lite... Men du är nog den som är alldeles för glad för att vara så tidigt på morgonen. Jag tror att så här, om jag och Fia skulle bo med varandra så tror jag Fia skulle störa sig kanske ganska mycket på mig. Jag kan ju vara den här som är... God morgon, har du sovit gott? Mm. Medan man vet ju så här hur fri det är. Typ när man kommer ner till frukosten. Det är... Man kan vara ganska på. Vill man socialisera sig vid frukosten så ska man inte sätta sig vid middag. Så att säga. Okay. Mm. Jag tror det kanske är ett mellanting då. Ja. Av er två. Ja. Vem är bäst på att sjunga? Ja, det är absolut inte jag. Nej. Jag tror Ebba kanske. Jag vet inte hur du är, Frida. Jag sjunger mycket men jag sjunger inte bra då. Då kan vi få höra någonting då. Vad vill ni höra? Jag har ju massa frågor. Bara top of your head. Jag ska nog inte se Sebastian i alla fall, för det har jag hört. Nej, vi vill ingen höra.
nationalsången. Ja, men du, den kan du. Ja, ja, nej, men det låter inte bra. Det gör inte. Nej, det ska vi besvara. De som tittar. Vem börjar då? Du gamla, du fria, du fjäll. Ja, men kom igen nu då. Du fjäll, höga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig bän av ställan upp på jord. Din solrimmel, dina ängder gröna. Det här var fantastiskt. Jag tycker ni alla är jätteduktiga på att sjunga. Tack! Wow. Ingen spel säger annat faktiskt. Gud, det där får du inte vara med om varje dag. Nej, verkligen inte. Nej. Men det får ju du. Snart. Ja. Vem bryr sig mest om antalet följare och likes på sina sociala medier? Men alltså, nu känner jag bara nej. Jag är dålig på min Instagram. Jag uppdaterar alldeles. Ja, alltså Ebba, du är ganska duktig på Instagram. Du är väldigt duktig på Instagram. Ja, okej, tack. Tycker jag. Ja. Oh, men gud, nu skiner jag upp här. Men jag tänkte såhär att du har ju, alltså du har ju väldigt mycket följare. Du är ju också Bastian, men du ligger ju lite lägre. Jag ligger lägre på er, det gör jag. Ja. Nej, men och Frida. Jag ligger ju lägre på Frida. Jag tror inte ens jag har hälften mot våra följare. Men jag är inte så duktig på att uppdatera. Men du har bra content. Bara, ja. Tycker du det? Ja, tycker jag. Men alltså gud, alltså, det här var ju typ bästa dagen ever. Då bryr hon sig. Ni hör ju, det var jag bara. Vem är den bästa Vitamin Well-ambassadören? Ja, men det är väl jag då. Om hon är bäst på att uppdatera Instagram. Ja, men man kan ju vara bra på, alltså det är ju en del liksom. Jo, men jag tänker att det är ändå en viktig del. Ja. Tycker jag. Jag tror kombon av oss är allra bäst. Ja, vi ska väl säga så då. Hybrid. Ja, det var diplomatiskt. Ja, det var ganska smart ändå. Ja. Det skulle vara intressant att veta vad jag tycker i den frågan. Ja, vad tycker jag? Ja. Det kommer jag inte säga. Det ska jag. Jag tycker ni är alla tre lika. Jag tror säkert en annan. Men om vi säger så här, inte för att liksom nämna några andra, men det är de tre bästa som sitter här. Ja, men det tycker jag absolut. Ja. Absolut. Tänk att vi är så enig. Ja, vem är bäst på första dejten? Ja, vi är tre. Nej, det är, ja, min det är... första dejt lyckades jag. Det blev stabilt. Nej, alltså jag försökte ju bjuda Ebba på potatissallad här nere, så det lät ju som att det var inte en jättehit. Så jag tror inte att det är jag i alla fall. Så det var liksom en inbjudan till en dejt? Nej, så det var i och för sig inte riktigt, det var det inte. Eller? Alltså jag tänker att du lever ju ett stabilt förhållande. Mm. Så att... På första försöket. Vad är det, du lever i ett instabilt förhållande eller vadå? Nej, jag lever inte i något förhållande alls. Men jag menar att det är ändå... Hörde ni det, grabbar? Kan vi få upp här nu en gång till Snapchat? Lägg upp den i grafiken. Ja, men jag ser ju Frida då. Eller hon sa ju det själv. Annars så tycker jag ni skulle passa jättebra ihop om ni vill köra den där potatissallads-dejten. Så ja, nej, du är gott. Alltså, jag är inte singel och sådär. Nej, jag vet inte det. Men vi tog jag hade också lyckats, eller ja, det var ju ändå en okej första dejt där. Rullat. Ja, just det, kan ni säga också... Var det Instagram-konton? Nej, utan... Snälla-konton får du välja då. Säg så här... Följer på Instagram. Prenumerera. Ja, exakt. Följ Ebba Kristina. Nej, ni ska säga... Nej, inte det. Ebba, du ska säga till vår vlogg. Alltså, ni ska säga... Ja, men det här är inte din egna podd. Det är inte din egna podd här nu, Ebba. Det här är liksom ett externt forum här nu. Nu får du liksom... Alltså, ni säger att vi ska likea, kommentera och följa Vitamin Well här på YouTube. Prenumerera. Tryck på bjällran, har jag hört. Ja, det också. Ja. Vad är bjällran? Det är som man får så här notifications. Ah, okej. Okay. Fan vad mycket grejer det finns. Kan ni synka det som ett avslut? Eller så tar den igen, vi bara så här, säger lite casual sådär. Ja. Ta ton nu, Sebastian. Okej. Om ni gillar den här videon så se till att gilla Vitamin Well på YouTube. Nej, men fan vad jag kommer av med, eller hur? Ja, det är och kommentera och prenumerera. Och tryck på bjällran. Ta det en gång till. Ja. Men det där blev jättebra. Nej, men jag stammar ju. Det är lite... kul när det liksom inte blir så här. Det var lite blooper. Ja, det får bli en blooper video också. Ja. Om man gillar den här videon så se till att gilla. Nej, ja, så säger man ju. Ja, eller? Gillar man på Facebook eller YouTube? Ja. Det gör man. Man kan gilla videon. Och kommentera. Och prenumerera. Klicka på bjällran för att få notiser när ni vill se mer av sånt här. Mm. Det är Frida så. Ja, det är sant. Underbart.